Att prata om psoriasis tycker jag är väldigt viktigt. Dels så finns det en stor okunskap hos allmänheten fortfarande. Och dels så har jag själv upplevt att pratar jag om min sjukdom så får jag en helt annan förståelse. Jag tror att det är jätteviktigt att man visar sin sjukdom. Att man vågar visa allmänheten hur man ser ut och hur man mår. Sjukdomen är ju, det är ju inte jag, det är ju min psoriasis. Det är ju en del av mig, men inte vem, den jag är. Det kommer säkert komma en tid då mina utslag blir väldigt mycket sämre igen och då jag också mår sämre. Men den här gången kommer jag att vara väldigt mycket bättre rustad för det. Madeleine är en grymt, grymt stark människa. Och jag tror det är delvis tack vare hennes psoriasis. Hon hade det svårt i början och jag tror hon blir väldigt mycket starkare av det. Det som läkarna vet ju inte, har ju inte den kunskapen om hur det är att leva med sjukdomen. De vet ju, ser ju bara hur den ser ut.